Cissi, tack alla ni som har kommit hit. 100 miljoner individer. Det är så många landlevande djur som dödas i djurfabrikerna. Med fiskar inräknade handlar det om miljarder individer. Bara i Sverige, bara under ett år. Det är ett omöjligt antal att föreställa sig. Det är så stora siffror att vår hjärna klarar inte att processa det. Det är så mycket smärta, så mycket våld bakom så att vår hjärta förmår inte att ta in det. Djurätare försöker att hålla våldet mot djuren på en abstrakt nivå. De kan fråga oss veganer, om vi bor på en öde ö och bara hade en gris att äta, hur skulle vi då göra? Hur många av er har hört den frågan i någon variant? Räck upp en hand. Ja, nästan samtliga. Det säger någonting. Skriken. De hjärtskärande skriken. Jag minns dem fortfarande. Det var sommaren 2016 i Manchester i England. Jag hade blivit inbjuden av Manchester Pig Save. Och de hade en heldagsmanifestation. Jag mötte grisarnas ögon när de var på väg in till slakteriet. Och en brittisk aktivist ledde mig till sidan av slakteriet. Och där fick jag höra skriken precis från de grisarna som jag nyss hade sett in i ögonen. För mig hade djurrättsfrågan tidigare varit en mest teoretisk sak. Men där och då så blev det abstrakta verkligt. Där och då så insåg jag det fruktansvärda djupet på vad vi gör mot djuren. Och det stärkte mitt engagemang. Den öde ö-frågan är ett omedvetet sätt att hålla den djuretiska frågan borta från oss. Så att det inte tillåts påverka vår liv. Vår uppgift som djurrättare är att göra det abstrakta verkligt. Och du kan göra det genom att till exempel gå till en manifestation med en av de 400 savegrupper som finns runt om i världen. I Sverige har vi 9 stycken för tillfället. Du kan också besöka en djurfabrik eller slakteri på egen hand. Och om du har möjlighet och styrkan så kan du till och med ta ett jobb inom djurfabriken och där i hemlighet dokumentera det som sker i de här hemska djurfabrikerna och sen avslöja för världen. Alla människor kommer inte att besöka en djurfabrik eller ett slakteri. Men det är genom våra besök så vi kan förmedla tankarna och känslorna som väcks genom den blick du fick från en gris eller den klapp som du kanske gav till en ko innan slakten. Och genom en bild eller några enstaka ord så kan du göra det abstrakta verkligt för andra. På det sättet så tror jag du kan påverka människors inställning till djur och till kött. Jag är övertygad om att vi i huvudsak kan skapa en vegansk värld. Men jag är lika övertygad om att det inte kommer att ske av sig självt. Det krävs att du och jag står upp för djuren på de sätten som är möjliga för oss. Att bli vegan är ett viktigt steg. Men jag tror inte det räcker för att vi ska avsluta dödandet av djuren. För att det ska lyckas så krävs det att vi delar ut flygblad om djuret. Att vi går sådana här marscher. Att vi arrangerar vegomässor. Vi besöker slakterier och djurfabriker. Vi arrangerar kanske öppna djurfritagningar och gör många, många andra saker för djuren. På de fredliga sätt vi kan. Skriken. De hjärtskärande skriken. Som jag hörde i Manchester. Låt oss göra dem till ett minne blott, både där, här och i övriga världen. Tack alla ni som är här idag och är en del av den jätteviktiga kampen för djurens rättigheter.